Kika på höjdpunkter då från den här kvällen i Växjö. Vi fick se Växjö Lakers fruktade powerplay-spel leverera i den första perioden. Robert Rosén som tittar upp och överraskar. Han skickar iväg ett skott som ger 1-0 för Växjö. Erik Pettersson vänt sig lite skjut av ett par egna spelare. Rosén hittar luckan vid första stolpen. Det blev enda målet i första. I andra perioden så är det Linus Fröberg med ett läckert förarbete här när han lägger upp för Noah Welch med ett mäktigt skott från blå linjen. Så gör han 2-0 för Växjö Lakers. Fröberg till Welch och då är det 2-0 för hemmalaget. Så långt var det en match som dominerades av Växjö. Elias Pettersson med en ramträff. Han hade dessutom 5 frilägen. Men sen i tredje perioden så blev det bättre fart från HV71. Även om det var Elias Pettersson som vaskade fram den här möjligheten tidigt för Växjö. Då skulle HV lyfta upp spelet. Här är det då Dylan Rees som får in pucken. Reduceringen. Den gav mycket energi till HV71. Martin Törnberg är framme och skymmer framför målvakten Viktor Fast. Närmare än så kom inte HV71. Viktor Fast och hans lagkompisar kan jubla. Sam Hallam och Jörgen Jönsson med 3 nya poäng på kontot. Titta på siffrorna. Skotten till slut knappt för HV. 28 skott på mål för HV, 27 för Växjö.